Ja, förresten, halva serien är avverkad och innan sommaruppehållet så blir det en ny match, en returmatch mot Kviding. Boys är ju formstarkt och hur ser det ut? Ser de ut på matchen den kommande? Det är bra känsla i truppen, bra känsla i laget efter de här senaste matcherna och våra prestationer och framförallt vinster. Så att på så sätt känns det bra. Vi ser fram emot tillställningen på lördagen nu senast när vi spelade hemma. Vi lyckades vinna också efter längre period och på så sätt känns det bra. Att vi har blivit av med den ångesten om man säger så, att spela hemma och inte vinna matchen. Så att nu ser vi fram emot att möta ett spelande Kviding. Hur ser det ut i truppen? Vi har frågetecken bara kring Rasmus Tjärns lilla hjärnskakning i måndag. Så i vanliga fall det tar en vecka innan den lilla hjärnskakningen är här. Och vi får se, vi får vara lite observanta och avvakta in i det sista med Rasmus. Det finns risk att han eventuellt inte är 100% helt av det. Jag vet att han inte startar. Lade i så fall är han på bänken, men vi har vaktat med det beslutet. Vi är inte så bra med inga konstigheter. Ja, en seger och 3 poäng här mot Kviding, då kan det bli väldigt rolig höst. Ja, absolut. Det är alla vi vill så gärna. Och, först och främst måste vi lägga fokus på att göra rätt i matchen och göra en bra prestation och utifrån detta eventuellt få med oss bra resultat. Det skulle i slutändan en dag betyda att vi har gjort väldigt bra varsäsong skulle jag våga påstå och med bra utgångsläge inför hästen. Lycka till!